Flash, ja. CT. Åh, silverspejen! My god, Plantat för var, djungeln, hur plantat dog för han djungeln. inte Inte en länk. 1 HP? Inte Var den länk. plantad? Reverse default. Båda 1 HP. Sista 1 HP. Nice. Oh my god, jag trodde jag dödade honom först. Det var därför jag bytte. Det var värsta ja. Jag gjort. Åh, ni gjorde det där väldigt nära alltså. Jag vill ju klippa det där alltså. Men sluta, då måste du klippa när du försöker på. Är du inte förbi? Sista A. Nej, där djupt du och så tar jag mig. Jag har ingen. Ja, okay. Jag, jag är så tjock. Oh my god. Ja. Jag ringer mig. Jag var typ. Jag behöver planta. Jag håller. Can you fucking go A? Gå av din lilla hora. Helt ärligt. Akta djungel. Vad säger du? Akta bakom mig. Vad gör han? Hade du något fler? Kort upp. Den är blad, snälla picka någon. Sista på. Ja. Jag kan inte picka. Bra. Skickad. Ja. Hela runda man lägger alltså, för helvete. Ja, så jävla bra. Det är så fucking duktig alltså. Du skrattar. Det är det här enda killsen ni får hela game. Nej, men jag skrattar. Du får han först upp av det. Berus. Alltså det är som på overpass igen. Minus 90. Slå. Sätt det. Vill du pika på 3? 3, 2, 1. Vänster, håll bakom. Jag är bakom mig. Han är bak. Vänta, bank. Jag har så tur alltså. Vi är flash över, de är slow. Nej, jag faller så tryckande. Är det eko? Jag är vit, de behöver hjälp mig. Finaxiet, acen kommer nu. En pallas. En slop. Kom igen då. Stopp mig. Jag lägger flash. Nice. Hur fan var det den som... Förlåt kille, han kom med, jag vill inte... Jag flashar, kommer nu. Först ner UG, de har smakat UG. Kommer jag slåga mitt allihopa. Du måste trycka igenom. Så är det kul. Ja, vill jag klippa det där? Ja. Fisk har vi. Och en till fisk, två fisk. En till nära vänster. En bil. Jag har ingen moment med någonstans. Håll käften! Luciano Pavarotti. Det var skönt att jag fick avsluta så. Jävlar. Lukas. Jag fattar inte hur du kan byta sens mitt i matchen så där. Det där kom inte med videon Lukas tyvärr. Jag hade konsolen uppe över skärmen. Jag skulle byta färg på crosshair. Nej. Jo. Nej. Jag är seriös alltså. Nej, skojar du? Jag är seriös. Men du kan skit. Jag släpper ut då. Nice. Main sista. Klipper du det? What the fuck var det där? Vilken grille. Såg någon? Highlight. B-spel alltså, att han ser mig, men... Va? Pusha. Det där var dåligt av mig alltså, ja. Sorry, mannen.
Ohohoho! Hittar inte dörren. Nej, någonstans side, side, side. Ja, de byter precis upp. Ajajaj. Nej, han har 10-20 HP. Jag spelar anti-flash. Den är blad, snälla picka någon! Sista på. Ja. Sluta. Jag kan inte pick. Bra. Skickad. Ja. Hela runda man lägger alltså, för helvete. Ja, så jävla bra. Det är så fucking duktig alltså. Du skrattar. Det är det här enda killsen får hela game. Nej, men jag skrattade ju för att igår sa att han var sugig kuk på CS, så jag kommer aldrig... Måla winner. En kort. Ja. Flash här, längd kort. Jag träffade med flash, skämtar du? Nej, han är inte. Oh! Det är helt sjukt! Let's show them who we are. You show it off. Ninjas, ninjas. Det är show the movie. Alltså vilken fitt unge alltså. Vad ska man få kort? Gabbe, kom boosta mig, kom boosta mig kort. En slow. En till slow. Tyrex! Ta den. Ja. Öge. Nej, ta mig nice. Nu. Jag ska köra. Vad du drog? Nej, nej, nej. Fan, vilken silver aim. Underground, till connector, till djungel, till B. Och så hoppar du! Jävla tjocka fitta. What the fuck? Jag steppade, det var inte mer än så. Förlåt, jag är bara tiltad på samhället. Jag tar ut min ilska för dig, förlåt. Har du min USP också? Yeah. Jugel! Men alltså, fitta! Jag är... Åh, jävla jonte! Bajali, eller? Jag har inte ens bajali, vad är det här för skit? Vad som händer? Vad är det som händer? Nej, säg inte, jag fick skit. Jag fick tillbaka. Snälla, fittunge alltså. Nu man blir smälld. Bara, nej, men jag sa ju att du skulle cara. Nu kommer han klaga. Krille, har du mutat dig, eller? Nej! Kristoffer. Ja. Vadå? Va? Har du tappat allt humör eller? Vad fan hände med humör? Det försvann alltså. Ja, det är
inte ens flash. Nej. Det är one-way, eller? Jättebra, jättebra. Köp Connor. Sista B-spelet på målet. Jag håller fan extra för ljus. Mattias på. Shit, om jag inte kommer få plus alltså. Jag tror han dog i CT alltså. Du fick det tre. Jag lägger en AK. Mecka hobb. Yes! What? Krille, ingen jävla Patrik i... psykos här. Higla. Massa... Gubbi, jag får down! Vi det vi vi kan hålla käften! Jättebra spelade gammal, jättebra. Aaaaah! Jag ska ge dem minusröp från plats, mycket skit. Higla, higla. No shit, Krille vet, han är bäst i världen. Du trodde jag skulle dö. Jalla, jag med AK. Du bara, inga Patrik psykos. Monster, en till. Jag ser alltså flashen med. Ser ingen ute, en vattenkälla. Nej, det är inte det. En slope, close. Flash ute. Måste. Varför svarar du inte din hora? Eller, vart var han? Två utdöda med. En boost då. En till garage. Han är ovanför dig, det är boost. B. Inne B. Jag kanske har freakless. Boost. Nej, det enda rullar är boost. Varför? Fucking döda honom istället, snälla. Jag köpte. Hahaha. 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 Kan man hålla med, eller? Fan vad snabbt du får kasta flash. Ohoho! Oh my god, jag ser 1000 alltså. Oh. Jag känns som jag är extra snabb idag. Jag har typ Nike-skor på mig eller någonting. Åh, oh, jag hann utanför skärmen. Men alltså... Flashen. Men va? Två döda slow. Jag går upp på honom. Vi är för långsamma. Då hade väl båda sig. Oh, oh my god. What? Dra ni in det där. Blinka en skud. Happy! Happy with a one dick! Happy gets another one! Happy! He can get another one here on the bridge! The prince is wearing bullets! Happy's gonna get the quad kill! And he is! What is this? Fan, this man. Micken bara bryter så oh my god. Ja, de var inne. Ja, jag suger alltså. Ohoho! Fuck off! Smokar. Vad smokar du? Jag vet inte, det var någonstans. Sist så B-ups. Bra call. Vadå B-ups? Nej, nice, giga boys. Klipp! Klipp! Nu menar jag knappt slutar funka. Jag blir på riktigt sur, alltså det är inte...